Hej, jag är, en vakt och jag låg och sov när det hände. Och det här är min arga höst. Han tror att han såg. Hej, det var jag. Hej, det var jag som var oskyldig. Det var jag som var oskyldig, men ingen vet det. Det var ju så jättebra. Hej då. Min klocka har försvunnit och du kommer ge pappa bli jättearg. Linda, och nu, jag berättar. Nu. Och ska vi svara då? Och hej, jag fattar ingenting. Men det var jättekonstigt att klockan försvann. Alltså, jag kan inte fatta. Det var någon skyldig på vårt slott. Jag såg något svart hår. Jag såg faktiskt något svart hår. Och så var det några kungliga kläder. Som var typ en rock eller något sånt. Ja, och det var när jag precis vaknade på morgonen. Ja, för det var jättetidigt på morgonen. Oj.